Hej Neo, vad är det bästa med grustennis? Jag tycker det är skön känsla när man glider och när det blir långa bollar. Hej Alexander, vad är det bästa med grustennis? Det är utmaningen med vädret. 6-4! Hej Filip, vad tycker du är det bästa med grustennis? Det är roligt att köra det, då kan man glida och då får man bättre motstånd och då blir det bättre spel. Vad är bäst med grustennis? Ja, alltså jag tycker känslan av att kunna vara ute och spela tennis och så här, glida på banorna, få in några riktigt snygga forehands liksom. Ja, men jag håller med. Att, men det är ju mer känsla, det är ändå en utesport tennis. Man känner sig hemma även om det är lite tråkigt väder.